inte den där jävla låten. Byt! Sorry, vad fan. Vem köper ravioli för 5 kronor? Vem köper ravioli för 5 kronor? Vem? Vem köper ravioli för 5 kronor? Vad menar du? Varsågod. Vem köper ravioli för 5 kronor? Nej! Hör ni det här? Det låter bra. Ni tycker det låter bra. Men det är inte bra! Det är ytligt! Det är ytligt. Jag tycker den är rolig. Det är ju en av dina idéer bland alla andra idéer du också har. Hur skulle det låta om du ringde honom nu? Du, ska jag ringa honom? Jag säger inte att du ska ringa honom nu. Nej. Men om du skulle göra det. Ja. Och jag lyssnade samtidigt. Ja. Ja. Fan du Lennart. Tänk dig att vara tjänsteman. Sitta där framför en dator liksom på jobbet varje dag. Fy fan för att jobba så där. Eller hur? Ja. Varje man är precis där han vill vara. Vare sig han vågar erkänna för sig själv eller inte. Ja, absolut. Jag tänkte mer, alltså om man jämför liksom så... Hej! Tja. Vad kul att du ringer. Är det bra? Går det bra på skolan? Det är bra med mig. Man gör vad man kan för att inte motfällt stirra ner i avgrunden. Har du läst det någonstans? Vadå? Citatet om avgrunden. Var har du läst det? Ingen aning. Jag kan också komma på det själv. Kan jag komma imorgon? Absolut. Vilken tid? Och du är redo på att du ska prata inför kameran och så? Det kommer ju säkert kännas lite ovant. Men absolut. Och du är okej med att vara helt ärlig? Ja. Om vad menar du? Ja, om det jag ställer frågor om. Det blir säkert toppen. Okej? Älskar dig. Okej, kram. Är det imorgon din dotter kommer hit? Få inga idéer. Ja, nej. Fan, nej. Jag vill bara veta. Vad ska hon göra? Det är ett projekt hon har med skolan hon går på. Hon vill intervjua mig. Okej. Och vad då? Ja, det vill hon inte säga. Hänger ni ofta, eller? Vi är så nära en far och dotter kan vara varandra. Är ni nära varandra? Nej, det har vi egentligen aldrig varit. Vad vill hon prata om? Mitt jobb. Vad kommer frågorna bestå? Jag vill förstå varför han valt ett jobb han hatar. Och varför han aldrig kommit vidare i sitt liv. Vill de intervjua mig också, eller? Nej, Stefan. Nej, det skojar ju bara. Det här är Lennart, min pappa. Hej.
Förlåt. Kan vi kanske... Vi tar det sen. Okej. Tack. Är du med på upplägget? Ja, alltså du vill intervjua mig om mitt jobb, det är det jag vet. Ja, om dig. Ja, jag tänker att vi... Behöver ni mig? Absolut. Jättegärna. Så här. Det här är en intervju om ditt liv. Eller alltså, ja, kanske inte hela ditt liv, utan om dig, vem du är och vad du tänker på. Men jag tänker att vi kanske behöver filtrera bort... Inte filtrera. Nej, kanske inte precis så. Men vi har ju du och jag tagit olika vägar i livet. Ja. Och eftersom att det här är ett akademiskt projekt... Jag kommer nu ställa några frågor till dig. Och du svarar på ditt sätt. Precis. Och du får svara precis hur du vill. På precis det sättet du pratar på. Ja, okej. Sen kommer jag sätta ihop en text utifrån dina svar. Som du sen ska få läsa upp. Men gud, nu, jag förstår inte. Jag pratar med dig, sen ska jag läsa upp en text om mig in i kameran. Men vad ska den texten handla om då? Om dig! Om dig. Men varför kan jag inte bara ställa frågor så svarar jag? Det är autenticiteten vi vill komma åt. Precis, vi vill komma igenom kärnan där allt inte bara är så här. Så här? Dammigt, skitigt, lite blaha, lite som flickan sa. Vi testar. Och varsågoda. Vilka är arbetarklassens ambitioner? Är vi till för att bedja, bli tillintetgjorda? Flyger vi då? Tandem, finis, malorum. Mitt namn är en produkt av den klass jag föddes in i. Igår körde en kille om mig på insidan. Sen ville han inte släppa in mig. Jag skulle byta fil. Jag blev helt tokig. Så jag körde efter han. Tog flera mil. Han bor i Järfälla, radhus. Jag sitter där utanför, tänker vad jag ska göra med han. Så ser jag. Han har fru, 2 små barn. Vilket jävla liv det hade blivit då. Ja. Jag kommer in där. Börjar smöra på honom. Ja, och så skriker hans fru och 2 små barn. Men du, var kommer du ifrån? Vad skulle jag ha sagt då? Ja, men vadå? Han gjorde en jävligt ful omkörning med Eugeniatunneln. Nej. Bryt! Ja, vad fan trodde du, Siri? Jag? Ja, vad fan trodde du? Siri komma hit med någon Liberace-fjant med Tranströmer-komplex italienska lågskor. Alltså, han ska hålla på och berätta för mig hur jag ska prata om mitt liv. Det är en del av projektet. Jag visste att du inte skulle förstå. Har du någonsin frågat hur jag mår? Har du överhuvudtaget brytt dig om vem jag är egentligen? Nej, för du var ju aldrig hemma. Hörru du, nu ska du höra en sak. Nu ska du ta och lyssna lite grann. När din mamma födde dig, då gick hon in i en depression. Får gärna filma det här, hör du. Hon kunde inte jobba, hon kunde knappt gå upp ur sängen. Du vet precis hur det är. Din brorsa fick vi flytta till din moster. Medan du låg där i sängen med henne. Vi hade precis flyttat till villa. Vi hade inte en jävla spänn. Jag har hört det där! Du ringer mig när du ska skjuts till Arlanda. När du ska ha hjälp att flytta, skruva upp en bokhylla, sätta upp en lampa. Du ska ha pengar och stranda på något jävla ställe. Aldrig har du frågat mig. Du kanske har hört det någon gång, men du har inte en aning om vad det innebär att vara fattig. Käfta på dig! Det vet jag visst! Det är en enda jävla gång under ditt korta privilegierade liv som du har frågat mig hur jag mår, vad jag tänker på, hur jag har det. Så du har varit en uppoffrande patriarken? Utan dig hade ingenting funkat. Är det så du vill att världen ska se på dig? Varsågod, hörru. Du har stavat fel där. Ambitioner. Stefan, kör upp de här jävla. Pappa! Pappa!
Vad gör du här? Länge har du suttit här? Kommer du ihåg när jag var 6 år? Och vi satt i köket och åt frukost. Jag frågade dig vad du tjänade i timmen, minns du det? Nej, det... Du sa att du tjänade 400 kronor i timmen. Så jag bad om att få 200 av dig. Och så blev du arg och sa att jag måste tjäna in mina pengar själv. Men jag tror att du ändå slängde fram 200 på bordet. Så hade jag loppis med mina leksaker på tomten. Ja, men det minns jag. Så jag sålde också. Och så kom du tillbaka efter att ha varit borta någon vecka och så ville du be om ursäkt när jag låg och skulle sova. Men så blev du ändå arg för att jag hade bett om pengar utan att jobba för dem. Jag gav tillbaka pengarna tillsammans med det jag tjänat och så sa jag, här är 400. Det räcker i en timme. Kan vi leka imorgon i en timme? Du. Ska vi ta en fika någonstans? Ja, jag ska bara hämta en grej här. Så. Livesändningen vidare till vinnarna i snabbkategorin. Årets kortfilm under 1 minut. Och den första vinnarfilmen är Vem är min pappa? Av Siri Söder. Det var ju det där. Vilka är arbetarklassens ambitioner? Är vi till för att bedja? Bli tillintetgjorda? Flyger vi då? Mm.